3240 eller 3243. En datorbutik räknar med att sälja 600 datorer per år. Kostnaden i kronor för lager och för frakt från leverantören beräknas till, är vi där nu då, i lika med 9000, adderar 5x, adderar med 18000, dividerar med x, där x är större än 0. Eller om vi skriver utan nämnaren då, där vi x upp till negativ 1 där. Mm? Där x är antalet datorer i varje order från leverantören. Vilket antal ger lägsta kostnad och hur många beställningstillfällen blir det per år? Mm? Ska vi titta. Så vi behöver y' är lika med 5 adderat med. Adderar med negativ 1, multiplicerar med 18000, multiplicerar med x upp till negativ 2. Eller y' är lika med 5, subtraherar med 18000, dividerar med x upp till 2. Om vi gör den till lika med 0, så har vi 5, subtraherar med 18000, dividerar med x upp till 2 är lika med 0. Extrempunkterna. X upp till 2. Då har vi 5x upp till 2. Så tar jag med 18000. Är lika med 0. Där har vi båda led med 18000. Så får vi är lika med 18000. Den här blir 0. Dividerar vi båda led med 5. Så får vi x upp till 2. Är lika med 3. Och sen har vi 3 kvar, 3600. Okej. Så tar vi roten ur till båda led. Så får vi x är lika med positiv negativ 600. 60. Va? Jo, 60 blir det. 60 gånger 60 är 3600, inte 600. Okej, då vår x är 60 stycken. Och de vill ha 600 per år, så det måste vara en 60 multiplicerat med 10 är lika med 600. 600. Det måste vara svar här nu då. Har vi 60 datorer per order och 10 gånger 10 beställningar, inte gånger. Per år. Så